Hej, jag heter Anders och jag är en sån där teachable agent. Och barn, de får lära mig saker i ett mattespel. För studier har visat att personer som ska lära sig saker lär sig bättre om de agerar lärare. För då blir de mer engagerade. Och nu vill vi testa på 4-åringar om de också kan förstå det här med teachable agents och dra nytta av detta som kallas learning by teaching. Så 2 experimentledare satte sig i ett rum med en dator och en webbkamera. Och 10 barn fick spela spel. De var i åldern 4 till 5,5. Och 5 barn fick spela med mig. Och 5 barn fick spela för sig själva. Och så försökte vi få så homogena grupper som möjligt. Genom att dela upp dem över ålder. Men också hur väl utvecklade de är i theory of mind. Vilket innebär att man kan sätta sig in i andra människors känslor. Och förstå vad en annan människa vet. Eller hur den resonerar. Och detta gjorde vi genom ett så kallat Sally Ann-test. Som visar om barnet förstår att andra människor kan ha falska föreställningar. Och sen när experimentet var genomfört så satte experimentledarna en grad på hur engagerade barnen var på en siffra mellan 1 och 7. Och sen var det 3 oberoende granskare som tittade på videoinspelningarna utan ljud och gjorde samma sak. Och då visade det sig att engagemanget det sjönk ju äldre barnen var. Så de barn som var lite äldre tyckte spelet var skittråkigt. Det visade sig också att de som spelade med mig var också lite mindre engagerade. Men det var bara marginellt. Detta kan också bero på att de barn som spelade med mig var faktiskt lite äldre i genomsnitt. Men den kvalitativa analysen den visar att barn generellt svarade rätt om min roll i spelet och vad jag gjorde där. De blev också glada när jag kom in. Så det tycks som att det finns en möjlighet för mig att hitta en karriär som student även hos yngre barn. Hej då!